heter August. Jag har nu fått att bajsa. Nu stänger jag dörren. Följ med mig på en runtur här i mitt nya hus. Här borta! Här brukar jag sitta en gång. Här brukar jag stå. Här har jag en massa grejer. Jag kan stå den här vägen. Att det här är min storhet jag gjort. Jag har några historier, men de är lite mindre. Att det är bra ljud. Jag har en poppa och ska funkta liksom. Det är bra ljud som fan är där. Ja, det är bra grejer här. 250. I en elspis! Hej, vad heter du då? Hej, jag heter David. Okej, var kommer du ifrån? Jag kommer från Finland. Men var bor de om? De bor faktiskt här i Sverige. De bor ungefär i mitten av Sverige. Ja, de bor där faktiskt. Mina föräldrar bor i Linköping. Min mamma heter faktiskt Britt-Marie. Jag kommer från Björnby. Kul. Nej, inte roligt alls. Inte alls. Inte ens lite roligt. Det var inte mycket då? Vad är inte mycket hända? Jag måste hälsa till morsan i chatten. Kom igen, pipa i chatten för fan! Just go! Die, motherfucker, die, motherfucker, die! Ha! Åh, arre! Vem var det som kastade? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det var fucking var. Nej, ta det lugnt. Vi var här och kastade ägg och så säg vem det fucking var, så jag fick den på min fucking skjorta. Vi var här och kastade ägg och så sa vi att det kom ett ägg. Och ni sa okej, och den här killen sa att det var lugnt. Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Var jag som kastade eller? Hörru, lyssna. Hey, du har filmat allt det här. Spel upp det för mig nu. Den som har filmat ska få stryk. Hey, jag menar ägg. Kom igen nu, Britt-Marie! Kör mig, fan! Men man kan köra skotkärra. Jag tror inte det faktiskt, för det går inte så bra. För Dr. Leif och min pappa varför olika lägen. Han skulle nog alltid gå bak och rygga på oss. Det tror jag inte. Det vet du, det tror jag fan inte. Nej, det skulle man aldrig göra faktiskt. Vänta det. De tog ju fel kille. Det var ju jag som var skönt. Britt-Marie, äggröra fick jag i håret en dag när jag gick
på torget och ville ha choklad. Och graden baxade jag av en pojk. Han hade fått en av en liten nät. Britt-Marie, det var jag. Britt-Marie, ja. Och Britt-Marie.